Hej och välkommen! Nu är vi i London. Det är Atea skolutvecklingsresa 2020. Till våran blogg idag har jag Peter Falk och det är Lars Lindman. Så välkomna! Tack! Det vi ska prata om idag är AI, artificiell intelligens. Och det är ju jättemycket på tapeten idag. Det står ganska mycket i tidningar och folk pratar om det. Men vad anser du att det är? Nu ska skriva det eller säga lite. Det vill jag först. Ja, kör! Min definition, jag kommer ihåg att jag läste IT på Chalmers i slutet på 80-talet, var det. Då läste man artificiell intelligens. Skillnaden mot nu är att nu kan man göra det som var modellering tidigare. Och vi är i London, här fanns ju Bletchley Park och Alan Turing som kom på egentligen artificiell intelligens i grunden. Så det är ingenting nytt, det är egentligen det första. Men det som vi kan göra nu är att faktiskt göra det i praktiken. Så jag tycker det har blivit lätt förstorat. AI för mig idag det är att du kan hantera stora datamängder och så kan du bygga algoritmer som drar slutsatser på de här stora datamängderna. Och där är maskinen utmanar bättre än människan. Mm. Jag har ju kunder idag som gör att man kan identifiera röntgenavvikelser bättre än vad människan kan. Jag vet inte om det är AI egentligen, men det går ju under det begreppet. Mm. Det här som vi kom in på som är artificial general intelligence, när det kommer superintelligens, när vi når singularitet. Där är vi inte riktigt än, men det är det som många associerar med AI. Okay. Men vi är på väg åt det hållet kan man ju säga. Ja. Så om vi någonsin når det vet jag inte. Vad säger du? Ja, jag brukar ju säga att digitalisering är världens sämsta begrepp, för det är alldeles för stort. Det täcker in alldeles för många olika. Jag brukar säga att artificiell intelligens är världens näst sämsta. Men det är också samma sak, det är så många olika saker. Du är inne på att dela in det. Man kan dela in det i snäv och generella AI och så vidare. Det är inte det, men det är så många olika. Så när det gäller digitalisering av AI så behöver vi bli bättre på att prata det specifikt om vad det är vi menar. Men jag har ju med mig en massa arv från mediekonsumtion i form av Matrix och Terminator och såna här saker. Så det är en av de bästa filmerna som gjorts. Ja, det har jag rätt med. Men det gör ju att många, inklusive mig då, från början har en ganska negativ bild av artificiell intelligens, att det är ett hot mot mänskligheten och så vidare. Och som du beskriver, där är vi ju inte alls kanske det med generella AI. Det vet man inte ens, kommer vi någonsin hamna där? Det är inte helt själv. Det är man ganska oense om det ens kommer att gå upp. Det som då skulle kunna vara det som manifesteras i den här filmen. Men det är ju specifik snäv AI. Liksom, där jag ser det ju som att det verkligen är ett superledskap för människan på många olika sätt. Det är precis som du beskriver. Hantera datormängder och maskininlärning och koden kan anpassa sig efter vad den får syn på så att säga. Datorscenen som gör att vi har självkörande bilar och sensor fusion och sådär häftiga grejer. Som liksom blir ett kraftfullt verktyg för människan. Mm. Jag har en reflektion till. Vi pratade om artificiell intelligens. Så vad är definitionen på intelligens? För 20 år sedan så vann ju Deep Blue, Kasparov och Schack. Det var en sån här sak som man inte skulle kunna nå. Men det var inte intelligens. Och sen 2016 så vann en maskin i Google, som har den nu, i Go, som krävde intuition. Om du passerar med den gränsen också på definition på intelligens. Så frågan är vad intelligens är egentligen, när man kan säga att man har nått det. Mm. För mig är det nog när det kan det låta vara kreativ. Jag tror inte det, inte på kort sikt i alla fall. Mm. Den intelligensen är långt borta än så länge. Men vi flyttar hela tiden gränserna på vad som är intelligens. Mm. Och vad datorn kan eller mjukvara kan göra. Så vad tänker ni om framtiden? Vad tror ni om det? Det kommer bara fortsätta. Ja, men en reflektion är att det finns ingen begränsning i tekniken, i kraften, i kapaciteten. Det finns det inte. Mm. Så det är upp till vår uppfinningsförmåga, vad vi vill att den ska göra. Mm. Det kommer bara att fortsätta. I min värld, om det är enkelt, om det är repetitivt, om det är stora datamängder, då kommer en dator att göra det, inte en människa. Mm. Det är inte det på väg. Mm. Jag tror att den närmaste tiden här, då är det väldigt spännande just det där med hur AI, artificiell intelligens, tillsammans med människan, den kombon så att säga. Och det finns så många exempel på hur det är. När det gäller schack, då var det under lång period var det just att om AI mötte en mänsklig spelare, då vann AI. Men om AI och människa spelade tillsammans, då vann det mot AI. Då vet jag inte om det är ett faktum fortfarande, men det var under lång tid. Det finns många sådana exempel. Tar man Tesla elbilstillverkaren. Nya modellen, modell 3, skulle producera 5000 i veckan i världens mest moderna bilfabrik. Lyckas inte, 2400 år. Man analyserar ju jättemycket arbete, vad är det som är fel och funkar inte i teorin. Efter ett halvår kommer man på det, man har automatiserat och robotiserat för mycket.
Så man får plocka ut automation och robotar in mer människor och väga av. Vad är den optimala kombinationen? När man kan hitta den, det är väldigt fort att komma upp till 5000 bilar i väg. Och det där är ett sånt exempel som vi kommer att se så många sådana här avvägningar där man kanske satsar för mycket eller för lite. Mm. Och så måste man hitta vad är den perfekta balansen mellan människa och det här stödet som artificiell intelligens kan vara. Och det tror jag det är den närmaste tiden kommer det att vara väldigt mycket fokus. Mm. Och vad kan det finnas för stöd till skolans värld då? Har vi någon koppling där? Innan vi kom in på den här, jag läste en artikel i Dagens Industri igår. Då stod det att svenskarnas inställning till AI, om det är ett hot eller om det är möjlighet, har gått från 27% till möjlighet till 47% på ett år. Så någonstans är vi ju snabba på att adoptera också. Även om vi tycker det är läskigt så tar vi det till oss ganska snabbt ändå. Vad som sista kommentar? Vad var den frågan? Skolan var det. Ja, men skolan. Du tog upp exemplet här där man tittar på att artificiell intelligens tittar på cancerbilder, exempelvis röntgenbilder. Man kan då med datorseende och maskinlärning bedöma hur cancerrisk och så vidare bättre än en läkare kan. Men det gör ju inte algoritmen eller artificiell intelligens till en läkare. Men det är ett otroligt kraftigt verktyg. Och sådana här exempel finns det ju i skolan. Det finns exempelvis en svensk tjänst som hjälper lärarna att identifiera väldigt, väldigt tidigt med väldigt liten tidsinsats om en elev är och tassar i att ha kanske lässvårigheter. Sånt verktyg finns som används i svenska kommuner och skolor just nu genom att titta på ögonrörelse i samband med läsning. Mm. Men det gör ju inte den tjänsten till en specialpedagog. Mm. Men det blir ett otroligt kraftigt verktyg för specialpedagogen, för läraren att möta upp eleverna tidigt och liksom hjälpa dem tidigare med någon som har möjlighet tidigare. Mm. Och det är sånt som finns i skolan idag. På det temat pratar jag mycket om augmentation, förstärkning av människan. Så det är på. Jag tror det är en väg att gå. Men annars en generell spaning är att det kommer finnas andra typer av jobb. Och de som vi känner till som har funnits kommer inte att finnas. Och där tror jag att skolan ska ta till sig att titta på vad tror vi kommer att finna och ska vi utbilda för. För mycket kommer en mjukvara att göra som inte behövs vara människa längre. Så jag tror mycket inom computer science, inom källkritik, inom att förstå data, kommer vara som tjänster som man behöver. Och på det temat, jag tycker man tittar i Sverige, är det fler kvinnor än män som går till högskolan. Och det är fler kvinnor än män som flyttar till städer. Vi är på väg mot ett samhälle med unga, arga män på landsbygden som är outbildade. Det där är en fara. Det här är något jag tror skolan kan ta till sig. Intressant. Mm. Och där finns ju stora utmaningar med hur då exempelvis algoritmer påverkar människans mediekonsumtion, styrflöden på Facebook och sociala medier baserat på algoritmer helt enkelt som är programmerade av en människa. Mm. Och där har ju skolan en väldigt tydlig roll. Därför är jag stor anhängare av de styrdokumentsförändringar som gjordes kring digital kompetens, framförallt i ämnen som samhällskunskap då, för att barn och unga och elever ska få en medvetenhet om hur de algoritmerna påverkar oss i vardagen helt enkelt. Och kan till och med i långa loppet med Cambridge Analytica och allting påverkar val i världens största eller världens så att säga, starkaste land i USA. Så att säga. Och det är otroligt viktig kunskap att ta med sig när man går in och ska vara en välfungerande medborgare i det här allt mer digitaliserade och transformativa samhället. Det är helt centralt. Det är ju London nu, Brexit, finns ju en intressant dokumentär om Brexit, hur det egentligen gick till att förstå engelsmännens oro och sen spela på det med hjälp av dataanalys. Det är typiskt artificiell intelligens som man kan tycka, beroende på vilken sida man står på, används rätt eller fel. Så det är ett enormt kraftfullt verktyg. Mm. Och det är otroligt, det är ju här det blir väldigt spänstigt med artificiell intelligens och även internet och things som jag jobbar mycket med. Att det blir så väldigt snabbt blir det etik, integritet, ja. Och sådana saker, vilket är ganska oväntat. Stora delar av den sektor som levererar tjänster inom artificiell intelligens och ingenting, så det här är inte deras bästa område, kan man säga. Det är inte där de läste på högskolan, så att säga. Så där finns ett stort jobb att göra. Måste man också, och det är mycket prat om det nu i de här dagarna som är nu, att staten måste gå in och reglera AI i någon form. På något vis måste det kanske... Och nu trycktestas det istället. Skellefteå är en sån här kommun som införde ansiktsigenkänning med kameror med föräldrarnas tillstånd för att lärarna skulle spara tid på ankomst och frånvaro registrering. Mm. Och de blev ju anmälda till Datainspektionen och fällda. Vilket 200 000 tror jag. Så det testas ju hela tiden. Sen kan vi ställa det till relation vad Kina gör.
utan den diskussionen, men det är... Ja, den är också intressant. Mm. Ja, data är ju, om man pratar helt om den nya olja, den nya guld och så vidare. Mm. Och det är ju en realitet nu, det som man pratade om för 10 år sedan, liksom, att vi inte är på väg. Och det är en realitet nu. Mm. Och det behöver mänskligheten och samhället hitta vägar att hantera på ett mycket, mycket, mycket bättre sätt än vi gör just nu. På RISE då, där har vi ett spännande initiativ, bland annat faktiskt i samarbete med Skellefteå kommun, kring att försöka vända på data, och vi pratar om det som egen data. Alltså att användaren av människan har ett mycket större ägandeskap för sin data. Och det här blir möjligt med teknikutvecklingen och sånt som blockkedjor och sådana saker, att kunna vända på det här förhållandet. Och där behöver vi konkreta exempel på hur det här blir möjligt, hur det är möjligt att göra det väldigt, väldigt snabbt. Mm. För att politiker och beslutsfattare ska se att det finns en annan väg att gå än att datan ska ligga hos de här stora globala företagen. Mm. Så det kanske är en väg då för skolan också att hitta in i det här? Mm. Absolut, jag tror att det är där vi ska börja förmodligen. För det är aldrig så känsligt med nya saker som när det handlar i skolan, när det är de unga och barnen. Det finns ju många exempel. Om vi snuddar vid Internet of Things då, så fanns det ju en ansats i Norrköping om att ett stort arbetsmiljöproblem för personal i förskolan handlar om att man har en oro för att ta bort ett barn. Det är liksom det värsta som kan hända. Och det finns tekniska möjligheter att man hade en idé om att sätta ett armband på varje barn. Inte, men bara med nummer på, och sedan har man så kallad digital fencing, alltså det finns en zon. Mm. Där med armbandet kan vara, är armbandet utanför det här och får pedagogen ett meddelande, nu är det någon som är utanför staketet så att säga. Mm. Men det här var man tvungen att lägga ner på grund av den massiva reaktionen, digital övervakning. Som är. Även fast det inte lagrades på elevnivå på något vis, det var bara armband ett är utanför zonen så att säga. Så det här är, på många sätt är det early days fortfarande, men det blir väldigt, väldigt känsligt när det hamnar i skolan och hos barn. Så om vi ska försöka runda ihop det här, ni har ju hur många tankar som helst, vi skulle kunna sitta och prata hur mycket som helst. Men om vi ska ge ett konkret tips då till huvudmän, skolor, pedagoger, så vad tycker ni att de behöver tänka på? Du ställde den frågan innan, jag hade liksom inga som helst tips. Men om det är någonting, den här undersökningen som har relaterat till dagens industri, ja. Om det är någon som är mer vill ta till sig ny teknik så är det unga, för de har 87% var positiva till allt som händer. Så det är nog att bejaka och att våga testa. Som du var inne på, att ibland får man smäll på fingrarna, men man måste ändå våga testa och utmana både gränser etiska och moraliska och se vad vi kan göra. Jag träffade en biokemist i USA för ett år sedan som sa att det här med DNA och avkodning av vår genetik, det är potentiellt sett det kraftfullaste verktyget vi har. Vad ska vi göra med den utvecklingen? Ja, vi sätter det i händerna på barnen. Han sa att det är universitet för barn med 8-12 år. Så att de får labba med det här, för det är de som i framtiden ska kunna hantera det. Mm. Jag tror på samma tema, att involvera våra ungdomar är de bäst som kan skicka det till vad som är rätt och fel framåt. Men det är en jättestor fråga och en jättesvår fråga. Ja, absolut. Intressant, tack. Ja, det är svårt då. Det blir många olika trådar här, men jag tänker att jag måste plocka upp det du är inne på där. För det är nog en av grejerna som jag själv tycker är absolut viktigast och som skolan verkligen måste ta sig an. Och det är att förbereda eleverna för det här, att vara väl fungerande i detta samhälle. Som redan nu är så mycket digitalisering, så mycket artificiell intelligens och så mycket datahantering och sådana saker. Säkerhet, integritet. Elever behöver bli väl förberedda för det. Och ett av de bästa sätten, det är som du beskriver, att få testa på det här. Att få prova och se vad det är. Tar man Internet of Things, sakernas internet. En stor utmaning med det är att den tekniken är osynlig. Det blir inte självklart vad som är en dator längre. Den är inte representerad av en svart låda längre, utan det kan vara en liten dosa på väggen eller i taket eller som jag inte ens ser. Det går in på anledningen. Ja, precis. Och så det blir inte uppenbart vad som samlar in data och vad som är en dator och så vidare. Och genom att prova och testa och hålla på med den tekniken så får man den bilden. Och får man dessutom lära sig någonting i skolan om programmering. Alla ska inte bli programmerare. Men att kunna någonting i programmering, det är en helt avgörande kunskap för framtiden människor. För att kunna förstå att de här sakerna är inte magiska svarta lådor. Skapade av människor, programmerade av människor, med allt gott och ont som kan komma av det. Men att jag kan också själv vara en som påverkar. Jag kan skapa program.
jag kan göra appar, jag kan bygga teknik. Och då tänker jag för skolan då att verkligen ta sig an det. Det finns nya styrdokumentsskrivningar kring digital kompetens. Ta sig an det fullt ut och ge barnen insikter och kunskaper om programmering. Inte för att bli programmerare, men för att förstå världen. Också se hur algoritmer och sådana saker påverkar vår mediekonsumtion. Även få möjligheten med estetiska ämnena att jobba med digital teknik och se vad blir det för spännande när vi kan jobba med digitalisering eller det digitala som ett material i estetiskt uttryck. Så kunskap, kreativitet och nyfikenhet helt enkelt. Och så vi lever i en helt fantastisk tid. Man skulle vara på 16-17 idag, men det är alltså upp på riktigt. Det har inte varit en tid. Tack så jättemycket för era tankar och era sprudlande samtal. Tack för att ni var här.